13 tio i matet B, 13 16 i röd, matet A röd, 13 17 i matet A gul. Vad är hälften av 2 sjättedelar? Som vi har. Kanske det bästa är att jag ska visa den med figur. Så. Och då tar jag min penna där. Som jag hälften där. Så har jag. Och sen delar jag den i 3. Ungefär hoppas jag. Så det är inte lika. Men nu har jag delat den i 6. Den här som kallas. 2 sjättedelar. Så den är en sjättedel och den är en sjättedel. Tar jag hälften av den. Hälften av 2 sjättedelar, alltså hälften av den här, bara den här. Så får jag bara den här. Så har jag bara hälften. Hälften av 2 sjättedelar är en sjättedel. Det finns ett annat sätt att göra. Du kan 2 sjättedelar multiplicera med en halv. Det betyder det. Så är det 2 tolftedelar eller en sjättedel. Det är ett sätt att räkna. Eller du kan säga så här. 2 sjättedelar dividerar med 2. Så blir det så här. 2 sjättedelar multiplicerar med, som vi har haft där redan, en halv. De tar varandra så blir det en sjättedel. Så det är olika sätt. Men ser ni inte det så rita är det bra också att göra. Ritningen kan vara i nivå. Den här kan vara lite högre nivå då, om man säger så. Man tänker på nivåerna, hur man läser uppgiften. Och det här är A. Ska titta på B. Vad säger B? Ge exempel på ett bråktal som är dubbelt så stort som 2 sjättedelar. Det här är 2 sjättedelar, dubbelt så stort. Så kan vi göra 2 till. Så har vi 4 sjättedelar. Hur visar man den matematiskt? Så har vi 2 sjättedelar. Multiplicerar med 2. Så har vi 4 sjättedelar eller 2 tredjedelar. Så ni ser här, det här är en tredjedel, 2, en tredjedel till och en tredjedel. Så om jag har alla den här nu, då har jag 2 tredjedelar. Så har jag 4 sjättedelar, 2 tredjedelar. Vad kan man göra också? 8 tolftedelar. Det är också okej. Men vi ska inte gå vidare där. Det räcker med de 2. Att ni vet vad det innebär. Man kan förkorta. Sorry för det. Man kan förkorta dem. Ja. Yeah.